Idag har varit en allmän skitdag. Jag är sjukt stressad, jätteirriterad och röksuget ligger verkligen på max. Gjort det hela dagen. Jag ska klara mig, helt ärligt. Det kanske blir lite nikotintuggum i kväll, jag vet inte. Men nu ska jag i alla fall sätta mig och skriva en lista på allt som är bra om jag slutar röka. Så vi hörs senare. Hej då!